Stina Nilssons lycka efter händelsen med pojkvännen, helt besatt. Nu berättar skidstjärnan Stina Nilsson om lyckan med pojkvännen Emil Nyqvist. Stina Nilsson, 30, är en av våra mest framgångsrika skidåkare, med flera imponerande medaljer i bagaget. Efter säsongen 2019-2020 lade hon längdskidorna på hyllan, efter en enastående karriär, och satsade istället på skidskytte. Nu håller Stina på med ett nytt spännande projekt, denna gång tillsammans med pojkvännen Emil Nyqvist, som också är duktig skidåkare. Stina Nilssons lycka efter händelsen med pojkvännen, helt besatt. I en intervju med Expressen berättar Stina själv att hon fick idén till sin nya dröm när hon tittade på YouTube. Hon ska då ha sett en video om hur man bygger sin egen campervan, vilket inspirerade paret till att göra precis detta. Och de har kommit en bra bit på vägen, avslöjar hon. Det går jättebra och är verkligen jätteroligt. Jag hade absolut inte kunnat bygga en själv, men Emil har supermycket erfarenhet av att bygga saker och då började vi kolla på Blocket vad som fanns och på den vägen är det, säger Stina till Expressen och fortsätter. Jag är visionären, jag ser saker framför mig om hur vi vill ha det sen så bygger Emil. Byggandet är jag sämst på, det går inte riktigt att ta på vad det är jag bidrar med, det är mer känsla när man kliver in i vanan. Auran är väl det bidrar jag med. På Instagram kan följarna ta del av parets process med byggandet av campervanan, vilket skapat mycket engagemang,